Jag har en kvinna med mig. Det här är det arvegods. Nu tittar jag på dig för att det känns som att den har kommit med dig i alla fall, den här. Har du vänt och tittat på den någon gång för att det står något datum på den? Nej. Kan vi göra det? Ja. Kommer du att ställa till det hela hemma nu? Ja, det är lådor här, vet du. Ja, precis. Nej. Man bara kan lyfta den lite. Nu är den övermålad också. Det känns som att det ska ha stått någonting. Nu lägger jag det här. Jag vill ha datum på den här nämligen någonstans. Det känns som att det är en kvinna som haft den här som pratar om 48 som hon har gått bort. Och hon pratar också om ett bärnstenshalsband och det ska finnas släktforskning från henne. Vad det har med saken här just nu att göra, det vet jag faktiskt inte varför hon vill mig. När det gäller den får jag nämligen en lång historia om den här. Och då känns det, var därför jag undrar om det kommer ifrån någon släkt. Eller om det finns släktforskning om personer där vi kan hitta den. För att jag får ett M, Margareta tror jag det är. Och hon kan man nog ha känt här. Camilla har alltså fått kontakt med en närvaro i köket och en kvinna som tycks höra ihop med skrivbordet i hallen. Nej, hon känns inte så gammal. 56 får jag och så får jag i huvudet så det känns som att det är en propp eller någonting som tar henne. Hon säger att hon skulle dörta vid 48 så tillbaka där. Det känns inte som att det är bara det här, håller jag på att säga. Den kvinnliga närvaron verkar höra ihop med bordet i hallen. Det känns som att det är en kvinna som haft den här som pratar om 48. Är det arvegods? Jag vill ha datum på den här nämligen någonstans. Ja, jag köpte det på garaget heter det. Det är, man köper second hand möbler bland annat. Och det är förening Verandi som håller i det. Ja, vem kvinnan var som hörde ihop med bordet är svårt att spåra eftersom bordet är köpt i en second hand-affär och saknar märkning och årtal. Men jag ger inte upp utan tar bordet till Bukowskis och frågar en intendent för möbler och konst om han kan få fram mer information. Hej! Hej, Venexica. Caroline. Hej. Det här är väl kanske inte något ni har här till vardags. Nej. Men ändå, du är ju en expert på möbler. Vad kan du säga om det där bordet? Ja, gjort i Sverige. 50-tal skulle jag tro. Ommålat för på 90-talet. Bytta beslag. Nedsågat. Det har varit lite längre förut. Det flyver i det. Och spänd skiva. Så inte så mycket. I och med att det skicket är som det är ommålat och renoverat och så. Så inga högre kostnader på det. Utan det kanske runt 500 kronor. Men det är tillverkat i Sverige? Ja, det ser jag absolut. Det är nog från, kan vara från en IKEA-kollektion eller någonting sånt 50-tal. Det har säkert varit teak på från början. Som har blivit avfransad som man ser under färgen här. Ja. Och så vidare så har man målat det för att det ska passa in i dagens utseende. Så att det är, den är serietillverkad bland det första man gjorde? Ja, det är den absolut. Och det är och så vidare. Och sen är det furu så att det här är maskingjort. Ja. Vet du var de här fabrikerna låg någonstans? Nej, det kan vara precis vad som helst. Men i Småland hade man fortfarande mycket möbeltillverkning på 50-talet. Så det kan mycket väl vara småländs, men det kan vara gjort också någon annanstans. Men absolut, i stor fabrik. Ja, tack så jättemycket för att du tog dig tid. Ja, men ni är så välkomna. Mm. Tack så mycket. Hej då. Hej. Ja, tydligen är bordet massproducerat någon gång på 1950-talet. Och där slutar även våra spår efter kvinnan. Mm.